Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. Jag ska erkänna att jag använder mycket urduspråk när jag predikar och min lyssnare och samviewer är alla som är från Pakistan och indianiska. De talar urdu, hindi och punjabi. Så kanske 90% jag använder urdu och punjabi och hindi. Sen 10% är mer. Så 5% jag använder engelska och 5% bara svenska. Så varför jag säger det? Att du måste veta att min språk är inte perfekt och du är förlåten. Och när du ska lyssna med, om det är någon fel, du ska förlåta mig också. Det är Guds vilja att en gång till det kan vara en påminnelse om ett ämne. Och mitt ämne är: vem är Jesus? Jag tänker att kanske 2 år förut Kristina Höök predikade på samma ämne. Det var en annat väg och jag ska gå från en annat väg. Vi är efterföljare av Jesus Kristus. Men varför vi är efterföljare av Jesus Kristus? Vem är Jesus Kristus för oss som vi sitter här? Det är inte bara oss som sitter as behoven, men det ska hjälpa oss när vi delar om Jesus Kristus med andra personer som vet inte vem han är. Så det kan vara en hjälp för oss att dela evangeliet med andra människor. Jesus Kristus är som ett profeterar om honom, att han ska komma och ska född från jungfru. Ungefär 2000 år förut, han född i stallet av Maria som var jungfru. Blev flykting till Egypten och han blir lite senare en snickare. Romerska kungar och religiösa ledare blir fiender av Jesus Kristus. När han blev 30 år gammal, han samlade en stor skara som var förvånad över hans undervisning och mirakel. Den religiösa ledare var även sjuk på Jesus Kristus. Det var 1000 människor efterföljare av Jesus Kristus i första 100 året. Sen Jesus Kristus var gripade, arresterade och gick till korset. Han dog på korset. Och Josef och Nikodemus begravde honom i en grav. Men han uppstände efter 3 dagar, som han sa och heliga skrift säger. Hans rörelse blev
en världsomspännande rörelse. Vi är efterföljare av Jesus Kristus idag. Men frågan är, vad tror vi att vem är Jesus Kristus? Vad säger de största religioner om honom, att vem Jesus är? Buddhist säger att Jesus var en upplyst man som Buddha. Hinduer säger bland många gudar är Jesus också en nylika som Krishna. Muslimer säger att Jesus Kristus är en profet. Han är en stor profet, men han är inte större än Muhammed. Vad vi tror att vem är Jesus Kristus? Vissa tänker, som är i hela Europa och hela världen, att Jesus Kristus var en stor världens lärare. Och några säger han var social reformator och hjälpte fattiga människor. Det är allt. Och några människor säger han att en stor profet han var, som predikade mot synd och omvändelse. Vi måste tänka nu att vad jag tror att vem Jesus Kristus är. De första anhängarna efterföljare av Jesus Kristus var så övertygade om vem Jesus Kristus är att de predikade bortom gränserna. De vände upp och ner på den romerska världen i första 100 året. De var vittnen till Jesus läror och mirakel. De var inte tysta. De predikade och berättade annat människor att vem Jesus Kristus är. Lite detaljer om vad jag sa om Jesus Kristus. Min första punkt är att vi har 4 evangelierna i Nya testamentet. Men evangeliet är goda nyheter. Vi har inte 4 goda nyheter. Vi har bara enda nyheter. Och det 4 är ögonvittnen som sa att vem Jesus Kristus är. De var ögonvittnen av Jesus Kristus, att vad han lärde och om hans mirakel. Men Lukas samlade alla detaljer om läror, mirakel och mycket mer från Maria också. I Lukas evangeliet kapitel 1 och vers 31 och 32. 31 och 32. En ängel kom till Maria och ger en nyheter till henne. Det var: du ska bli bevandrad. Du ska bli hävande och födda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högsta son. Och Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron. När Maria hört allt
det högste son? Maria var förvirrad eftersom det var en ny sak han hört. Hon var en kvinna som var inte gifta sig då. Men vad jag tror här att hon frågade att vad det händer och ställde många frågor i hennes hjärta. Och frågade Gabriel, en ängel, att vad är det? Och sen ängel Gabriel övertygade Maria. I Lukas evangeliet kapitel 1, vers 34 till 35, ängel svarar till Maria. Då sade Maria till ängeln: hur ska detta ske? Jag har ju inte haft någon man. Ängeln svarade henne: den heliga ande ska komma över dig och den högsta kraft ska vila över dig. Därför ska barnet som föds kallas helig och Guds son. Och sen Maria trodde att vad ängeln sa, det är en goda nyheter, och hon accepterade vad ängeln sa, att det är från Gud. Under Jesus tjänst, jag ser att Maria följde Jesus Kristus från början. Hon visat allt mirakel och hört hans undervisning också. Hon trodde att Jesus Kristus är Guds son. Även på sista resan var hon med honom när Jesus Kristus går till Kalvari. På korset dog för min synd och för din synd och för hela världen. Hon var ner korset och ser allt vad händer med min son. Hon visste att Jesus är mest unika personen. Och eftersom Maria tror, så tror jag att Jesus Kristus är Guds son. Vad tror du att vem är Jesus Kristus? Eftersom Maria trodde att Jesus, min son, är Guds son, vad tror vi att vad är Jesus Kristus för mig? Det är en jätteviktig fråga. När jag ser i Lukas evangeliet, Johannes döpte i jorden. Och i Lukas evangeliet kapitel 3, från vers 21 till 22, här står: när nu allt folket döptes blev även Jesus döpt. Medan han bad öppnade himlen och den heliga ande sänkte sig över honom i fysik, gestalt som en duva. Och från himlen kom en röst: du är min älskade son. I det har jag min glädje. Här är jätteviktiga punkt. Att jag tror att Jesus Kristus är Guds son. Maria trodde att Jesus Kristus är Guds son.
efterföljare av Jesus Kristus i första 100 året trodde att Jesus Kristus är Guds son. Du trodde att Jesus Kristus är Guds son. Jag aldrig säger att om hela världen så att Jesus Kristus är inte Guds son, även muslimer, kristna, judarna, hindu och allt. Men Gud säger att Jesus Kristus är min son. Om vi tror inte, ingen problem för honom. Han är Guds son eftersom Gud, himmelska fader, säger att Jesus är min son. Så vi tror att Jesus Kristus är Guds son eftersom himmelska far säger att Jesus är min son. Lukas skriver ögonvittnesberättelse. De glömde aldrig vad de vet om Jesus Kristus. De var ögonvittnen. Så för att det är ögonvittnesberättelse om Jesus Kristus. 3 år såg lärjungar honom undervisar och gör mirakel. För 3 år. De var med Jesus Kristus. De gick där Jesus Kristus gick och det. En gång Jesus Kristus frågade: vad tror du vem jag är? Om Jesus Kristus frågade oss idag, även nu, vad tror du vem jag är? Vad ska våra svara? Men när han frågade till hans efterföljare, lärjungarna, att vad du tror att vem jag är. I Matteus evangeliet kapitel 16, vers 15-17 svarades Simon Petrus. Han sade till dem: och ni, vem säger ni att jag är? Simon Peter svarade: du är Messia. Messia, vi vet att människor av Israel och judarna väntar för en Messia. Så Simon Petrus säger här att du är Messia, ingen annat är. Den levande Guds son, det är en andra bekänner. Och Jesus sade till honom: salig är du, Simon. Salig är du, Simon, Jonas son, som det är inte kött och blod som här uppenbarat det för dig, utan med far i himlen, utan min far i himlen. Här jag ser att Jesus säger till Petrus, det är inte en humaniska far som säger till dig att jag är Guds son. Det tro och det tänkte du har, det är från himlen, från min himmelska far. För att du säger att jag är Guds son. Och när människor sa till Jesus Kristus och tror att ni är Guds son, du är Guds son. Jesus sa aldrig: jag inte är Guds son.
eller han inte stoppade att inte säga att du är Guds son. Nej, jag är inte. Nej, han alltid accepterade att jag är Guds son. Religiösa ledare frågade Jesus: vad tror du att vem du är? Vad Jesus tror att vem jag är? Han svarade: vad jag tror att vem jag är. Religiösa ledare frågade Jesus att vem du är. Vad Jesus tror att vem jag är, han svarade till dem. Det står i Johannes evangeliet kapitel 8, vers 56-58. Abraham är far, jublade över att få se min dag. Han såg den och glädde sig. Vers 57. Judarna sade: du är inte 50 år än. Han såg, och Abraham 57. Judarna sade: du är inte 50 år än, och Abraham har du sett. Jesus svarade: jag säger er sanningen. Jag är innan Abraham fanns. Jag är innan Abraham fanns. Vad det betyder är vad Jesus Kristus sa att vem jag är. När han påstår, när Jesus påstår, se vad jag är, så syftar han på en referenser. Det är i Gamla testamentet. I andra Moseboken kapitel 3 och vers 14, då vet att de som läser Bibeln, då vet att vad händer det. När Gud hörde röst av israelitis när de var slav i Egypten. Gud hört, och sen han kallade en person som heter Mose. Och frågade Mose, du måste gå och prata med farao att lämna min människor. Du kan inte ha mer slav i framtid. Men Moses sa: okej, om jag går, de ska fråga mig att vem du är, en vem är som skickade hit. Så Gud sade till Moses: jag är den jag är. Det är andra Mosesboken kapitel 3 och vers 14. Gud sade till Moses: jag är den jag är, och han fortsatte: så ska du säga till Israels barn: jag är här sant med till er. Jesus Kristus punkterade till andra Moseboken kapitel 3 och vers 14 var Gud säger, Jehova säger till Mose och Israelitis att jag är som jag är. Hit i Johannes kapitel 8, 56-58. Jesus säger: jag är även innan Abraham fanns. Jesus inte säger jag var. Han säger jag är som var, som är. Jag är som är. Judiska ledare försökade stena honom
men han lämnade den platsen. Varför alla dessa vem Jesus är trodde att vem Jesus är? Jesus själv sa att jag är god i Johannes kapitel 8. Några muslimer frågar att var Jesus Kristus säger att jag är god. Många säger att han är en profet och en bra och största ledare. Många säger att han är en lysaman. Och som säger att han är nylikaman. Och som säger att Jesus Kristus är Guds son. Maria sa att Jesus är Guds son. Och ögonvittnen sa att Jesus är Guds son. De hört en röst från himlen att Jesus är min son. Gud säger att Jesus är min son. Nu Jesus säger själv att jag är god eftersom jag är innan Abraham. Vad tror du att vem Jesus är för mig? Det är en största och viktiga fråga. Sen Jesus, vi vet det vad händer med honom. När Jesus Kristus dog på korset och begravade och efter 3 dagar han uppstände. Jesus uppståndelse förändrar allt. Den viktigaste aspekten av vår tro och evangeliet är Jesus uppstånden. Han är inte mer i grav som andra profeter och religiösa ledare är. Han lever även idag. Paulus säger till de troende att vem Jesus är i första Korintienbrev kapitel 15 vers 3-8. Han sa: jag förde vidare till er det allra viktigaste, vad jag själv har tagit emot. Att Kristus dog för våra synder enligt skrifterna, att han blev begravd, att han uppstod på 3:e dagen enligt skriften. Och att han visade sig för Kefas och sen för de 12. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder på samma gång. Lyssna mer. De flesta av dem lever än, även om några har insomnat. Sen visade han sig för Jakob. Jakob, lyssna på det. Och därefter för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig, som var ett ofullgånget foster. Den här Jakob i vers 7 var Jesus Kristus broder från Maria, inte från far, eftersom Jesus far var inte Josef men Gud själv. Och när Jesus Kristus var på jorden, Jakob och andra bröder och systrar inte tror på Jesus Kristus. Men när Jesus Kristus uppstände från grav efter 3 dagar, efter det Paulus säger till Korinthos troenderna att om du tänker att
hur det hände, det är några ögonvittnen. Du kan fråga till dem vad händer med Jesus Kristus. Så Jakob också blev en troende av Jesus Kristus efter han uppstod från grav. Men efter han uppstod bevisar alla hans påståenden att Jesus Kristus vad han sa, det var sanning, det var inte fel. Så Paulus och andra apostlarna tror att Jesus Kristus dog för våra synder och sen han uppstod. Vi också tror att Jesus Kristus ska komma tillbaka snart. I världens situationen berättar att Jesus kommer snabbt på molnen. Men här vi tänker om att lärjungar tror är förlåtelse för våra synder och vår uppståndelse är sann. Det fanns så många ögonvittnen som tror att han uppståndelse. Så jag tror också att han uppstånd och han livet även idag. Judarna, muslimer och vi kristna som efterföljer av Jesus Kristus väntar att han ska komma tillbaka. Och vi kristna troende tror att han ska vara dömare. Han ska vara kung av kungar och herre av herrarna. Ingen annat är våra frälsare. Bara Jesus Kristus är. Som är Guds son. Som är våra frälsare. Som är god. Och som kommer tillbaka. Att vi blir med honom i himlen. Vi måste fråga våra själva vad jag tror att vem Jesus Kristus är. Om någon är hit att du inte tar emot Jesus Kristus, att han är Guds son, han är god och han är min frälsare. Idag är möjligt att komma till Jesus Kristus. Han öppet hans armarna för det att acceptera det. Gud välsignade.